Hej! Är ni här? Vad kul! Nu ska vi följa med Nils Holgersson till den stora trandansen på Kullaberg. Det hade blivit tisdag den 29 mars. Det måste erkännas, skriver Selma Lagerlöf, att fastän många präktiga byggnader är resta i Skåne, finns ingen ibland dem som har så vackra väggar som det gamla Kullaberg. Kullaberg är lågt och långsträckt. Det är ingalunda ett stort eller mäktigt berg. På det breda bergtaket ligger skogar och åkerfält och en och annan ljunghed. Här och där reser sig runda ljungkullar och nakna bergknölar. Där uppe är det inte synnerligen vackert. Där ser det ut som på all annat höglänt mark i Skåne. Den som går på landsvägen som löper fram mitt över berget kan inte låta bli att känna sig en smula besvik. Men så händer det kanske att han viker av från vägen, går ut mot bergets sidor och ser ner för branterna. Och då finner han med en så mycket sevärt att han knappast vet hur han ska hinna beskåda alltsammans. Ty det förhåller sig så att Kullaberg inte står på land med slätter och dalar omkring sig som andra berg, utan det har rusat ut i havet så långt som det har kunnat komma. Ingen, det minsta sträcka land ligger nedanför berget och skyddar det mot tappsvågorna, utan dessa når ända fram till bergväggarna och kan nöta dem och forma dem efter sitt välbehag. Därför står bergväggarna där, så rikt utsyrade som havet och dess medhjälpare vinden har mäktat åstadkomma. Där finns det branta klyftor som är djupt inskurna i bergets sidor och svarta klippuddar som har blivit blanknötta under vindens beständiga piskslag. Där finns ensamma klipppelare som står rätt upp ur vattnet och mörka grottor med trånga ingångar. Där finns lodräta, nakna stup och mjuka lövklädda sluttningar. Där finns små uddar och små vikar och små kullerstenar som rasslande sköljs upp och ner vid varje böljeslag. Där finns ståtliga klippportar som är välvda över vattnet. Där finns vassa stenar som ständigt översprutas av vitt skum och andra som speglar sig i svartgrönt, oföränderligt stilla vatten. Där finns jättegrytor som är utsvarvade i klippan och väldiga sprickor som lockar vandraren att våga sig in i bergens djup ända fram till Kullamannens håla. Och uppför och utför alla dessa klyftor och klippor, kryper och krånglar, rankor och revor. Träd växer där också, men vindens makt är så stor att träden måste förvandla sig till rankor de med för att kunna hålla sig kvar ute på branterna. Ekarna ligger och kryper ute efter marken, medan lövverket står över dem som ett trångt valv. Och lågstammiga bokar står i klyftorna som stora lövtält. Dessa märkvärdiga bergväggar, tillika med det vida blå havet utanför dem och den skimrande skarpa luften ovanför dem, är det som gör Kullaberg så kärt för människor att stora skaror av dem drar dit upp varje dag så länge sommaren räcker. Svårare kan det vara att säga vad det är som gör det så tilldragande för djuren att de varje år samlas dit till ett stort lekmöte. Men detta är en sed som har följts sedan uråldriga tider och man borde ha varit med
Redan när den första havsvågen krossades till skum mot stranden, för att kunna förklara varför just Kullaberg blev valt till mötesplats framför varje annat ställe. När mötet ska äga rum gör kronhjortarna, rådjuren, hararna, rävarna och de övriga vilda fyrfotingarna färden till Kullaberg redan på natten för att inte bli bemärkta av människorna. Strax innan solen går upp tågar de alla fram till lekplatsen som är en ljunghet till vänster om vägen, inte särdeles långt från bergets yttersta udde. Lekplatsen omgivs på alla sidor av runda klippkullar som döljer den för en var som inte råkar komma alldeles in på den. Och i mars månad är det inte mycket troligt att någon vandrare skulle förvirra sig dit. Alla de främlingar som annars brukar ströva omkring på kullarna och klättra uppåt bergens sidor har höststormarna jagat bort redan för många månader sedan. Och fyrvaktaren ute på udden, den gamla frun i Kullagård och Kullabonden och hans husfolk, de går sina vanliga vägar och springer inte omkring på de ödsliga ljungfälten. När fyrfotingarna har kommit fram till lekplatsen slår de sig ner på de runda bergkullarna. Varje djurslag håller sig för sig självt, fastän det är givet att på en dag så skulle denna allmänna fred råda och ingen behöver frukta för att bli överfallen. Den här dagen skulle en liten harunge kunna vandra över rävarnas kulle utan att förlora så mycket som ett av sina långa öron. Men djuren ställer ändå upp sig i särskilda flockar. Det är en gammal sedvänja. Sedan alla har intagit sina platser börjar de se sig om efter fåglarna. Det brukar alltid vara vackert väder denna dag. Tranorna är goda väderspåmän och skulle inte kalla tillsammans djuren om de väntade regn. Men fast luften är klar och ingenting hindrar utsikten ser fyrfotingarna inga fåglar. Det här är besynnerligt. Solen står högt på himlen och fåglarna borde redan vara på väg. Vad djuren på Kullaberg däremot lägger märke till är en och annan liten mörk sky som sakta drar fram över slättlandet. Och se, en av dessa skyar styr nu plötsligt ut med kusten av Öresund upp mot Kullaberg. När skyn har kommit mitt över rekfältet stannar den och på samma gång börjar hela skyn att klinga och kvittra som om den bara bestod av toner. Den stiger och sjunker, stiger och sjunker, men allt jämt klingar och kvittrar den. Till sist faller hela skyn ner över en kulle. Hela skyn på en gång. Och ögonblicket därefter är kullen fullkomligt skyld av gråa lärkor, granna röd-gråvita bofinkar, spräck äckliga starar och gröngula mesar. Strax därefter drar ännu en sky fram över slätten. Den stannar över varje gård, över statarstugor och slott, över köpingar och städer, över bondgårdar och järnvägsstationer, över fiskelägen och sockerbruk. För varje gång den stannar suger den till sig från gårdarna nere på marken en liten uppvirvlande pelare och små gråa dammkorn. På detta sätt växer den och växer, och när den äntligen är samlad och styr upp mot Kullaberg är den inte längre bara en sky utan ett helt moln som är så stort att det kastar skugga på marken allt ifrån Höganäs till Mölle. När den stannar över lekplatsen skymmer den bort solen och en lång stund måste det regna gråsparvar ner på en av kullarna.
innan de som har flugit innerst i molnet åter får se en skymt av dagsljuset. Men det största av dessa fågelmoln är ändå det som nu visar sig. Det har bildats av flockar som har kommit farande från alla håll och slutit sig till det. Det är dystert, tung, gråblått och ingen solstråle tränger igenom det. Det kommer, dystert och skräckingivande som ett åskmoln. Det är fullt av det hemskaste oväsen, det gräsligaste skrikandet och det hånfullaste skratt och det mest olycksbådande kraxande. Alla på lekplatsen blir glada när det äntligen upplöser sig i ett regn av flaxande och kraxande. Det är kråkor och kajor och korpar och råkor som har kommit. Därefter syns på himlen inte bara skyar utan en mängd olika streck och tecken. Så visar sig raka prickade linjer i öster och nordost. Det är skogsfågel från Göinge härader, orrar och tjädrar som kommer flygande långa rader med ett par meters avstånd från varann. Och simfåglarna som håller till på Måkläppen utanför Falsterbo kommer nu svävande fram över Öresund i många besynnerliga flygordningar. I trianglar och långa krokar, i sneda hakar och i halvcirklar. Till det stora mötet som ägde rum det här året, då Nils Holgersson for omkring med vildgässen, kom Akka och hennes flock senare än alla andra. Och det var inte undra på, för Akka hade måst flyga över hela Skåne för att komma till Kullaberg. Dessutom hade hon så snart hon vaknade varit tvungen att fara ut och söka reda på Tummetott som i många timmar hade gått och spelat för gråråttorna och lockat dem långt bort från Glimmingehus. Ugglemannen hade kommit tillbaka med budskapet att svartråttorna skulle vara hemma igen strax efter soluppgången och det var alltså inte mer någon fara att låta tornugglans pipa tystna och lämnar gråråttornas frihet att gå vart de behagade. Men det var Akka som upptäckte pojken när han gick med sitt långa följe och helt hastigt sänkte sig över honom, omfattade honom med näbben och svävade uppåt till luften med honom, utan det var herr Ermenrich, storken. För herr Ermenrich hade också givit sig ut för att söka efter honom och sen han hade fört honom upp till storkboet bad han honom förlåta att han förra kvällen hade behandlat honom med vanvörda. Det tyckte pojken mycket om och storken och han blev goda vänner. Akka visade sig också mycket vänlig mot honom, strök sitt gamla huvud flera gånger mot hans arm och prisade honom därför att han hade hjälpt dem som var i betryck. Men det får man säga till pojkens heder att han inte ville ta emot beröm som han inte hade förtjänat. Nej, mor Akka, sa han. Ni ska inte tro att jag lockade bort de grå för att hjälpa de svarta. Jag ville bara visa herr Ermenrich att jag dugde till något. Knappt hade han sagt detta förrän Akka vände sig till storken och frågade om han trodde att det var rådligt att föra Tummetott med sig till Kullaberg. Jag menar att vi kan lita på honom som på oss själva, sa hon. Storken tillrådde genast mycket ivrigt att låta Tummetott följa med. Visst ska ni ta Tummetott med till Kullaberg, mor Akka, sa han. Det är en lycka för oss att vi kan löna honom för allt vad han i natt utstått för vår skull. Och eftersom det ännu grämer mig att jag förra kvällen inte uppförde mig mot honom på ett passande sätt, så ska det bli jag som bär honom på min rygg ända till mötesplatsen. Det finns inte mycket som smakar bättre än att få beröm av sådana som själva är kloka och duktiga. Och pojken hade visst aldrig känt sig så glad som när vildgåsen och storken talade om honom på det här sättet.
Pojken gjorde alltså färden upp till Kullaberg, ridande på storkrygg. Fastän han visste att detta var en stor heder, vållade det honom ändå mycket ängslan, därför att herr Ermenrich var en mästare i att flyga och satte av i en helt annan fart än vildgässen. Medan Akka flög sin raka väg med jämna vingslag, roade sig storken med en massa flygkonster. Än låg han stilla på omätlig höjd och flöt i luften utan att röra vingarna. Än kastade han sig neråt med en sån fart att det föreföll som om man skulle störta till marken, hjälplös som en sten. Än roade han sig med att fara runt omkring Akka i stora och små kretsar likt en virvelvind. Pojken hade aldrig varit med om något sånt förut, och fastän han satt i ständig skräck måste han erkänna för sig själv att han inte förut hade vetat vad en god flykt vill säga. Bara ett enda uppehåll gjordes under färden, och det var när Akka på Vombsjön förenade sig med reskamraterna och ropade till dem att gråråttorna hade blivit besegrade. Sen flög de resande raka vägen till Kullaberg. Där slog de ner sig överst på den kullen som var förbehållen åt vildgässen, och då nu pojken lät blickarna vandra från kulle till kulle såg han att över en av dem böjde sig kronhjortarnas mångtaggiga horn, och över en annan kulle de grå hägrarnas nacktofsar. En kulle var röd av rävar, en var svart och vit av havsfågel, en var grå av råttor, en var besatt med svarta korpar som oupphörligen skrek, en med lärkor som inte var i stånd att hålla sig stilla utan ständigt kastade sig upp i luften och sjöng av glädje. Så som det ständigt var sked på Kullaberg var det kråkorna som började dagens lekar och upptog med sin flygdans. De delade sig i två flockar som flög fram mot varann, möttes, vände och började på nytt. Denna dans hade många turer och föreföll åskådarna som inte var inne i dansreglerna alldeles för enformig. Kråkorna var mycket stolta över sin dans, men alla andra var glada då den tog slut. Den föreföll djuren lika dyster och meningslös som vinterstormens lek med snöflingorna. De blev nedstämda av att se den och väntade ivrigt på något som skulle ge dem en smula glädje. Och de behövde inte heller vänta förgäves. Ty så snart som kråkorna hade slutat kom hararna springande. De strömmade fram i en lång rad utan synlig ordning. I somliga led kom en ensam, i andra sprang tre eller fyra i bredd. Alla hade rest sig på två ben och de rusade fram med en sån fart att de långa öronen svängde åt alla håll. Medan de sprang så snurrade de runt och gjorde höga hopp och dunkade framtassarna mot revbenen så att det skrällde. Somliga slog en lång rad av kullerbyttor och andra vek ihop sig och rullade framåt som hjul. En stod på ett ben och svingade runt, en gick på framfötterna. Det var alls ingen ordning, men det var mycket lustighet över hararnas lek. Och de många djuren som stod och betraktade dem började andas hastigare. Det var vår nu. Lust och glädje var i antågande. Och Vintern, den kalla vintern, var slut. Sommaren nalkades, snart var det bara en lek att leva. Då hararna hade rasat ut, blev det de stora skogsfåglarna tur att uppträda. Hundrade tjädertuppar i blänkande svartbrun skrud med ögonbrynen klart röda kastade sig upp i en stor ek som stod mitt på lekplatsen. Den som satt på den översta grenen blåste upp fjädrarna, sänkte vingarna och slog upp stjärten
så att de vita täckfjädrarna syntes. Därpå sträckte han fram halsen och utsände ett par djupa toner ur den förtjockade strupen. Tjack! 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 Lät det. Mera kunde han inte få fram. Det klunkade bara flera gånger djupt ner i strupen. Så slöt han ögonen och viskade "Sht! Sht! Sht!" Hör så vackert. Och på samma gång föll han i en sån hänryckning att han inte mer visste vad som skedde omkring honom. Medan den första tjädertuppen ännu höll på med sisandet började de tre som satt närmast under honom att sjunga. Och innan de hade gått igenom hela visan började de tio som satt längre ner, och så fortsatte det från gren till gren ända tills alla 100 tjädertupparna sjung och klunkade och sisade. Det föll alla i samma hänryckning under sin sång, och just detta verkade på de andra djuren som ett smittsamt rus. Blodet hade nyss gått lustigt och lätt, nu började det att gå tungt och hett. Ja, det är sannoliken vår, tänkte de många djurfolken. Vinterns köld är försvunnen, vårens eld brinner över jorden. När orrarna märkte att tjädrarna hade sån framgång kunde de inte längre hålla sig tysta. Då det inte fanns något träd där de kunde ta plats rusade de ner på lekfältet där djungeln stod så hög att bara deras skönt svängda stjärtfjädrar och deras tjocka näbbar syntes och började sjunga orr, orr, orr. Just som orrarna begynte tävla med tjädrarna skedde något oerhört. En räv smög nu, medan alla djuren inte tänkte på annat än tjäderleken, helt sakta fram till vildgässens kulle. Han gick mycket varsamt och kom långt uppåt kullen innan någon märkte honom. Plötsligt fick ändå en gås syn på honom, och som hon inte kunde tro att en räv hade smugit in bland gässen i någon god avsikt började han ropa: "Akta er, vildgäss, akta er!" Räven högg henne över strupen, kanske mest för att hon skulle tiga. Men vildgässen hade redan hört ropen och höjde sig alla upp i luften. Och när de var uppflugna såg djuren smirreräv stå på vildgässens kulle med en död gås i munnen. Men därför att han sålunda hade brutit lekdagens fred fick Smirre ett så hårt straff att han i alla sina livsdagar måste ångra att han inte kunnat lägga band på sin hämndlystnad utan försökt att på detta sätt komma åt Akka och hennes flock. Han blev genast omringad av en skara rävar och dömd enligt gammal sed som bjuder att vem som helst som stör freden på den stora lekdagen måste gå i landsflykt. Ingen räv ville mildra domen eftersom de alla visste att i var ögonblick de försökte något sånt skulle de bli bortfridna från lekplatsen och aldrig mer tillåtas att beträda den. Alltså blev landsförvisningsdom utan gensägelse avkunnad över Smirre. Han förbjöds att uppehålla sig i Skåne. Han förvisades från hustru och anförvanter, från jaktmark, bostad, viloplatser och gömslen som han hittills hade ägt och måste fresta lyckan i främmande land. Och för att alla rävar i Skåne skulle veta att Smirre var fågelfri i landskapet bet den äldste bland rävarna av honom den högra öronspetsen. Så snart detta var gjort började alla de unga rävarna tjuta av blodtörst och kasta sig över Smirre. För honom återstod inget annat än att ta till flykten. Och med alla ungrävarna hack i häl efter sig ilade han bort från Kullaberg. Allt detta skedde medan orrar och tjädrar höll på med sin lek. Men dessa fåglar fördjupar sig så till den grad i sin sång att de varken hör eller ser. De hade inte heller låtit störa sig.
Knappast var skogsfåglarnas tävlan avslutad förrän kronhjortarna från Häckeberga framträdde för att visa sin stridslek. Det var flera par kronhjortar som kämpade på samma gång. De störtade mot varandra med stor kraft, slog dundrande samman hornen så att taggarna hopflätades och sökte tvinga varandra bakåt. Ljungtuvorna revs upp under klövarna. Andedräkten stod som en rök ur struparna. Och där trängde hemska vrålanden och skummet flöt neråt bogarna. Runt omkring på kullarna rådde andlös stillhet medan de stridskunniga hjortarna drabbade samman. Och hos alla djuren väcktes nya känslor. Alla och en var kände de sig modiga och starka, återupplivade av återkommen kraft, pånyttfödda av våren. Hurtiga och färdiga till alla slags äventyr. De kände ingen vrede mot varann. Dock lyftes överallt vingar. Nackfjädrar restes och klor vässades. Om Häckebergen hade fortsatt ännu ett ögonblick skulle det ha uppstått vilt kamp på kullarna. Därför att alla hade gripits av en brinnande åtrå att visa att också de var fulla av liv. Att vinterns vanmakt var över. Att styrkan sköd i kroppen. Men kronhjortarna upphörde att strida just i rätta ögonblicket. Och genast gick en viskning från kulle till kulle. Nu kommer tranorna. Och så kom de grå skymningsklädda fåglarna med plymer i vingarna och rött fjädersmyck i nacken. De stora fåglarna med sina höga ben, sina smärt halsar, sina små huvuden kom glidande ut för kullen i en hemlighetsfull yrsel. Under det att de gled framåt svängde de runt, halvt flygande, halvt dansande. Men vingarna behagfullt lyftade, rörde de sig i ofattbar hast. Det var något underligt och främmande över deras dans. Det var som om gråa skuggor hade lekt en lek som ögat knappast förmådde följa. Det var som om de hade lärt sig den av dimmorna som svävar fram över de ensliga mossarna. Det låg trolldom i dem. Alla som inte förr hade varit på Kullaberg begrep varför hela mötet bar namn efter tranornas dans. Det låg vildhet i den, men den känsla som den väckte var ändå en ljuv längtan. Ingen tänkte nu mer på att strida. Istället ville alla, både de bevingade och de som inga vingar hade, höja sig oändligt, lyfta sig ovan skyarna, söka vad som fanns där bortom, lämna den tyngande kroppen som drog ner mot jorden och sväva bort mot det överjordiska. Sådan längtan efter det ouppnåeliga och efter det bakom livet förborgade kände djuren bara en gång om året. Och det var den dagen då de såg den stora trandansen.